Han sa att han inte grät, för ingen visade sympati för hans tårar Men han var svag, svag för kärleken och dess vilseledande stigar När flöjten spelar kringlar sig ormen i krukan hon var melodin som gav han liv och till hennes spel började han njuta Han sa ta min hand, du är kärlek till en man I din famn, din famn är mitt land Jag är nationalist, för mitt hjärta brinner för min jord och sand En skam hur döden övergav mitt löfte att vi två för alltid skulle tillhöra samma stam Stum, med slutna ögon och våra stämmor stämde inte längre av varann Du var min, men jag i din famn var nu i ingen mans land. Den enda vinsten han vann var de få år av kärlek som gav liv till två nyfödda namn Döende med hennes toner gav han liv och hjärtslag tickar takt av sluttid Slut med hennes vackra melodi De gifta förgiftades av ormens gift, han sa Spela med mina känslor som om det vore schack Men jag har redan förlorat mot schackmatt Aldrig mätt på din kärlek, men han hann kapp. Hon sa att hon inte grät för att det inte fanns några ofällda tårar kvar Men hon var svag, svag för kärleken men visade sig stark för hennes barn skickar dem ner till parken medan ögonen strömmar strömmar ner till hav När flöjten spelar kringlar sig ormen i krukan hon var melodin som gav han liv men ormen högt till och fick cancern att utbryta Hon spelade med känslor, mästare i flöjtspel Som barn trodde hon aldrig att livet skulle levas i Europa med problem Paradiset Sverige bar också på bekymmer Kvinnan som inte släppte in någon lovade evighet där Ingen tid skiljer själar åt Tårarna kom som hon trodde tagit slut Skicka ner barnen hand i hand och låt henne pusta ut fall för en fantasi, påmind om att i denna värld förblir vi för all evig tid endast ensamma med mamma Jag är rädd för kärlek, men vill ändå kunna känna känslan av närhet Jag vet att alla män inte dör, men lärde mig att delad inkomst kanske innebar mer pengar, men aldrig leva efter tron på att leva med någon annan Men jag vill ju leva med någon annan i ett land utan gränser men är det jag som begränsar min tro på kärlek? Rädd för att evigt dela något så heligt med en enda själ när min mamma blev bestulen på den hon hållit kär Och den nakna sanningen är att jag vill inte möta det ödet Jag är inte redo att ännu en gång förlora Skulle ej klara av smärtan av tre års cancer till den enda man som delade mina barns efternamn Inte stått ut med ungar i, inte hans land Mina beteenden grundade sig i min uppväxt och det är därför jag inte vill falla för hårt för kärleken dör aldrig, men det gör människan Och jag vill inte vara en levande vampyr i en värld där en evighet inte existerar När flöten spelar kringlar sig kansen bort från krukan Mamma var melodin som gav oss liv och med hennes spel fortsätter vi leka Tack så mycket